I vägen för detta projekt står just nationalstaterna. Och det är därför det finns sån iver och intresse av att försvaga dem. Se till exempel EU:s Interreg-program som ett ytterligare sånt led. För sjuklöven som inte gillas. Alliansen och Kristdemokraterna har sannolikt haft fel när vi har tänkt att ju mindre Sverigedemokraterna hörs, ju färre röster skulle de få. Det är ju precis tvärtom. Ju mer ni hörs, ju mer uppfyller ni ordspråket, ger dem ett rep och de hänger sig själva. Det hade ju varit utmärkt om det vi hörde nu i det här anförandet hade varit på gator och gränder och i tv under valrörelsen. För då hade vi fått veta till exempel att det är fel om människor åker utomlands på Interrail. Det var ju hårresande. Var så god att utveckla detta. Vad har Sverigedemokraterna mot att ungdomar åker utomlands? Vad har Sverigedemokraterna mot Interrail-programmet? Och sen måste jag fråga, 10 års medborgarskap för statsråd. Varför just 10 år? Interrail har inte jag pratat om. Det finns ett samarbete, eller det finns en plan i EU om att öka samarbetet mellan olika nationalstater. Där man har områden, till exempel mellan Sverige och Danmark, mellan Sverige och Tyskland, där de ska få mer samarbete, de ska få större utbyte med varandra och på så sätt luckra upp nationalstatens betydelse för att betydelsen mellan de olika nationalstaterna ska öka och därmed luckra upp nationalstatens betydelse. Det finns EU-program, det finns flera olika av dem, för jag tror det finns 3 stycken till och med. Så det handlar inte om tåg, det handlar om hur EU försöker luckra upp nationalstaterna. Och jag hade önskat att du hade lite kunskap om att det här fanns. Men uppenbarligen verkar så inte vara fallet.